faktiskt en rejäl flopp, måste jag säga. Mitsubishi har sagt att 20% av de bilar de gör år 2020 ska vara elbilar och laddhybrider. Och ändå det de erbjuder på elbilsidan är bara denna, numera väldigt gamla elbil, i-Miev. Ryktena går att det är produktionsstopp och att de bara blir av med laget så gott de kan. Hur som helst är det flera år bort innan Mitsubishi kommer med någon ny elbil. Och vi ser det lite grann här i Paris att det händer ganska mycket på laddhybridsidan. Ser ni bakom oss också. Och ganska lite på elbilsidan där man säger att nu har biltillverkarna visat att man kan. Men man kommer inte investera särskilt mycket mer förrän man får ett publiktryck, ett köptryck som skapas genom tydlig stimulans från regeringarna.